Nora, 9 år, har fått ett sms från ett företag som säljer ett nytt spel. Hon blir sugen på att köpa det. Nu ska hon fråga morfar om hon kan få det i födelsedagspresent. Jag önskar mig det här spelet. Jaha, jag skriver upp det på önskelistan. Men företaget som skickade sms till Nora gjorde fel. Man får inte skicka reklam till barn under 16 år. Är det bra eller dåligt att det är förbjudet med reklam till barn? Blir du sugen på att köpa saker som är med i reklam?